Hur många elever gjorde det här provet? Ja, då får jag titta på frekvensen. Det är ju antalet. Så det finns sex stycken som hade nio poäng. Så det är då sex adderat med. Sedan de som fick tio poäng. De var tio stycken. Sedan de som fick elva poäng. De var åtta stycken. Och de som fick tolv poäng. De var sex stycken. Sådär. Och då har jag 6 adderat med 6, det är 12. 12 adderat med 8, det är 20. Adderat med 10, det är 30. Så då, hur många elever gjorde då provet? Det var 30 stycken.